Hejsan, mitt namn är Alexander Kvalon och jag vill välkomna er till ännu ett avsnitt av Kumla TV. Står här med Viktor Lennartsson inför en bortamatch. Grästorp borta. Brukar smälla ganska mycket i plexit, var högljutt. Vad får du för känslor och intryck när du tänker på Grästorp borta? Ja, först och främst tänker jag väl på isuppvärmningen. Det gäller väl att köra in hörselkåpor eller någonting för att ett jävla liv. Sen annars, ja visst, det är tufft att spela mot dem borta, men ja, vi har nog all chans att vinna matchen. Låter bra. En typisk matchdag för dig, hur ser den ut från morgon till att vi sitter på bussen? Det går väl upp skapligt tidigt, vi är åtta kanske, kvart och åtta, tar en liten lätt frukost, kanske bara något, någon banan eller något, går ut och går, tar en PV, en powerwalk, sen kommer hem och äter lite mer stadigare frukost, sen så brukar vi inte göra så mycket, vänta fram till lunch och käka en stabil lunch, typ nästan 6-7 timmar innan matchen. Sen så laddar jag bara och sen åker jag, hämtar jag dig och sen åker vi till träningen. Skönt att vara heltidsproffs och slippa jobba. Några speciella rutiner du brukar ha i bussen? Vad sysselsätter du med där? Ja, det brukar vi kolla på. Att ja, onsdagar blir ju... Jag vill ju kolla på Paradise Hotel, men det går ju inte. Så det blir väl mycket The Walking Dead kanske. Någon serie där. Ja, om vi går vidare till lite seriösare snack här. Vad tror du blir slutresultat imorgon? Vi vinner med 3-1. Och vem gör första målet? Det gör Johan Graf. Och resten av målen gör? Ja, två av Marcus Vitanen. Låter bra. Tack för oss.